som forskare i ett internationellt samarbete anser vara de som bultar allra hårdast på dörren även till EU och riskerar att bli invasiva arter här. Det är EU-kommissionen som har finansierat arbetet som också har publicerats i tidskriften Global Change Biology. Och även om en hel del redan görs i Europa för att upptäcka dörrknackarna i tid så vill forskarna här ta ett bredare grepp, säger Susanne Eriksson. Man tycker att en del grupper av organismer har inte riktigt kommit upp i EU-förteckningen än. Till exempel marina arter. Om en art kommer till ett nytt område med hjälp av människan, till exempel med ballastvatten i fartyg, och brer ut sig på bekostnad av de inhemska arterna, så kan den kallas för invasiv. Och forskarna pekar bland annat ut Medelhavsområdet som särskilt utsatt. En orsak är Suezkanalens utsatt.